McDessie. Hellberg lyfter in och chans här! Och då är det kvitterat! Syrianska gör 1-1. På den efterföljande hörnan, eller från frisparken, gör Arjan. 1-1 för gästerna. Och så vinkar han åt AIK-klacken, det var kanske inte det smartaste. Och han fortsätter att hetsa. Det där börjar jag faktiskt få varning för. Så att han skulle tappa balansen också. Du, sen uppskattade inte hemmapubliken ditt firande där. Nej, vad säger du om det? Nej, nu ångrar jag efteråt, men jag var så hypad direkt i början. AIK kommer inte loss med boll, utan Norrköping kan pressa ner. Och samtidigt så blir... Ja, det är väldigt många spelare liggande. Jag tror det, håll koll på honom och Bangura. Det har varit några dueller dem emellan. Här har vi det. Armbåge upp i nacken på Boviklander i 20. Östersson får frisparken. Charlie Colquette. Ja, det är en väldigt, väldigt ful eftersläng. Signalen kommer ju tidigt där och sen kommer då... Ja, det åker på två. Det är två efterslängar. Det är nästan två varningar. Man förlänger. Ja, titta. Alldeles öppet för Mosisian som faller. Får ingen frispark och så en skallning på Daniel Sundgren och då är det nog färdigspelat. Det där var ingen vidare debut. Fälls av Sundgren. Och sen är Sundgren fram. Ege som träffar. Det är Ranege som är målskytt. Och här försöker, titta, Torina hindrar Pontus Jansson att komma loss med bollen. Och det är upprinnelsen till de heta känslorna. Här är det tre Malmöspelare och domare Stålhammar. Vad fint. Oj, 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 oj! Vad är det där för utbrottet från Nori? Det blir sig alltså. Nori tycker jag att han rånar lite där och därmed kommer den där. Det är helt, helt oförsvarbart. Och sen blev det riktigt, riktigt stökigt under flera minuter här. Sån här duell som det har varit ett par av. Får se hur allvarligt det är. Det är Andreas Johansson i varje fall. Mm. Som återigen grimaserar. Han har varit i däck ett par gånger. Här har vi återigen situationen då. Ja. Nej, nej, nej. Alltså Bangura. Han förstår ju inte vad som händer. Det där är en bra val för Isak! Mottagningen ligger perfekt. Fira framför Djurgårdsklacken efter det första målet. Var det någonting planerat eller någonting som följde? Nej, det kanske var lite onödigt gjort, men det var heta känslor i derbyt just där och då. Då var det så, men det kanske var lite onödigt ändå.